Hej Martina och Hans här. I den här videon ska vi titta på de spännande skiften och händelser som sker på stjärnhimlen kommande veckor och månader. Vi ska titta på den månförmörkelse som äger rum och den enorma kraft som vi kan få av den här månförmörkelsen. Vi ska också titta på vad det innebär att planeten Mars går in i fiskarna och hur vi kan använda den här för att verkligen gå in mer i vår andlighet och kreativitet. Så häng kvar. Så i den här videon ska vi titta mer på vad som händer på stjärnhimlen nu och kommande tid. Det är nämligen så att vi har en väldigt, väldigt kraftfull, magisk och fin, men också lite utmanande tid framför oss. Vi ska titta på hur vi kan använda de här energierna för att verkligen ta oss framåt på vår själsliga utveckling och också hur vi kan jobba med healing och kraft i allt detta. Så det vi ska göra är att vi ska ta fram en karta här. Och på den här kartan så ser vi alltså då dagens transits, hur det ser ut och var de olika planeterna befinner sig någonstans. Vissa av er kanske är lite insatta i astrologi, en del av er kanske har lite koll på kartan, hur det är uppbyggt och för vissa av er så kanske det är helt nytt. Oavsett vilken nivå ni är på så kan ni ändå lyssna på den här videon för vi kommer berätta så att det passar både dig som är ny men också dig som är lite mer på avancerad nivå. Och vi vill också passa på att nämna att vi har vår bok Själslig astrologi där vi går igenom alla grunderna för astrologi med en inriktning just kopplat med healing, själslig utveckling. Och i den här boken så tittar vi jättemycket på zodiaken, hur den är uppbyggd. Du får lära dig alla grunder men också lite mer avancerad information kring tecken, hus, planeter, månoder, Chiron och så vidare. Så i boken så kan du använda det som står för att verkligen förstå dig själv bättre men också för att gå in mer på din själsliga resa och hitta din livsuppgift. Så, nu ska vi titta på vad som händer då. Så vi har ju jättemycket som pågår i den här kartan. Vi ska inte titta på allting, men det vi ska lägga fokus på det är att planeten Mars går in i fiskarnas tecken idag. Så idag så ser vi att planeten Mars ligger där i fiskarnas tecken på 0 grader. Och Mars kommer ligga här fram till ungefär den 30 april, vilket innebär att det är nästan 6 veckor framåt som planeten befinner sig i fiskarna. Och det här är en väldigt spännande energi. Det är en otroligt spännande, dynamisk, explosiv energi. Och det beror på att Mars är planeten för krigsenergi, styrka, kraft, eld, initiativ, explosion. Så det är, vi skulle säga att det är zodiakens mest explosiva och eldiga planet. Och den handlar jättemycket om att inleda saker, att aktivera saker. Och när Mars nu går in i fiskarna som är på ett sätt motsatsen, det är ett feminint, det är ett väldigt subtilt tecken. Det finns en hög känslighet. Det representerar mycket våra känslor, men också vår andlighet, våra drömmar och vår kreativitet. Så det finns en otroligt dynamisk och lite motsägelsefull energi just i Mars och fiskarna. Mars representerar den här aktiva maskulina energin, medan fiskarna står för den inkännande feminina energin. Så vad händer då när Mars ligger i det här tecknet kommande veckor? Jo, det vi kan känna av mycket kommande tid, det är att vi kan ha en stark dragning till att verkligen fokusera just på andlighet och kreativitet. Tecknet fiskarna styrs av Neptunus som är planeten för andlighet, högre dimensioner, kontakten med vårt högre jag, intuition och så vidare. Så det finns en fantastisk möjlighet nu kommande månader att verkligen gå in i din andliga livsuppgift, att verkligen satsa på det du vill göra inom andlighet. Det behöver inte bara vara andlighet, det kan också gälla kreativa projekt eller att verkligen göra det som du känner att du längtar efter. Det kan vara någonting som du kanske har velat göra länge men som du kanske har rädsla kring och så vidare. Så det finns en fantastisk möjlighet med Mars här att verkligen få saker att hända just i det här området kring andlighet, kreativitet.
Det som kan vara lite utmanande, det finns fler saker som kan vara lite utmanande just för att det är väldigt olika energier i Mars och fiskarna. Så när Mars ligger i fiskarna så kan det vara så att vi har lite svårare för att göra saker rent praktiskt. Så vi kan känna att vi har lite svårt att kanske få in det här praktiska i vardagen. Vi kan känna att vi går in lite mer i den här svävande energin. Så någonting som är lite utmanande med den här energin, det är just att vi har svårare många gånger att vara i det fysiska och i det praktiska. Men däremot så kan vi dra som sagt mer till det här lite eteriska, kreativa och andliga. Så här gäller det att verkligen hitta en balans mellan de här energierna så att vi verkligen utnyttjar den här fantastiska energin. Men att vi också landar i våran kropp och hittar en jordning i den här energin. Det är också en väldigt stark tid för att gå in lite mer i den här andliga krigarenergin, och då menar vi inte krig i negativ bemärkelse, men vi menar en krigarenergi som handlar om att verkligen kriga för det vi vill och det vi brinner för. Många av oss har haft kanske tidigare liv där vi har blivit nedtystade, vi kanske har blivit nedtryckta inom andlighet, och nu är det en väldigt bra tid att väcka upp den här inre krigarenergin för att verkligen gå in i våran roll som andliga lärare, mentorer, ledare eller vad vi nu vill kalla oss, healers och så vidare. Så det är en väldigt kraftfull tid för det på det sättet. Ytterligare en sak som kan vara lite bra att titta på och ha lite koll på närmsta tiden är vårt immunförsvar. Och det är för att fiskarna hänger ihop mycket med vårt immunförsvar i kroppen. Och Mars hänger mycket ihop med hur vi står upp för oss själva, men det är också kopplat till, kan vara kopplat till olika infektioner eller saker som händer rent fysiskt i kroppen. Så det är en väldigt bra tid att verkligen ta hand om din kropp lite extra mycket, att fylla på med energi och att verkligen som sagt hitta ett sätt att vara jordad, att du verkligen känner efter lite vad händer i kroppen, vad som pågår, så att du lyssnar på vad kroppen har att säger helt enkelt. Yes. Mm. Vad som är otroligt intressant med astrologi, det är ju det att oavsett om vi är insatt i det eller inte, intresse eller inte, så sker ju kartan för alla människor egentligen hela tiden. Så jag tänkte att det här är någonting man behöver fördjupa sig i, i alla fall för min egen del, för att då kan jag vara ännu starkare i min utveckling och förstå mig själv. Med intuition, healing, vad det än är. Så att det är inte så här, okej, astrologi, hur kan det vara så? Utan man välkomnar det in. För det är faktiskt så, stjärnhimlen finns där, har funnits där sedan urminnes tider. Så det finns en fantastisk möjlighet med det här. Det andra är att för dig som är så känslig, gammal själ, högkänslig, tvillingsjälar, stjärnfrön, vad ni är, så kan man tänka, om det är så negativt det här med att vara så känslig. Det positiva är att det är mycket healing, men det är också det positiva är att du kommer att känna av saker som sker på stjärnhimlen, kanske mer än andra personer. Då kan man tänka, varför det är positivt? Jo, då har du en enorm möjlighet att gräva djupt i dig själv och även hjälpa andra människor att gräva djupt. Så att det är absolut ingenting negativt. Vi ska inte bedöma om det är bättre eller sämre, det får alla människor ha sin egen åsikt om, men det är en enorm möjlighet. Och vi ska titta nu på, när Mars ligger i fiskarna då, så är det precis som Martina sa, det är den här stora konflikt kanske man kan säga mellan det djupt andliga, det som ligger där kanske i det fördolda som man inte har tagit tag i. Det finns mycket saker där, det kan vara karma, det kan vara tidigare liv, en mängd olika saker som ligger där. Så kommer Mars in med sin eldiga energi, den här krigiga energin, och det är precis som jag krigar för dig, inte krigar mot någon annan, jag krigar för dig att stå upp för dig själv. Och då kommer den utmana dig att gå in i det här, så det kommer att bli, många kanske känner sig lite rastlösa, lite konstiga, lite oroliga, och då kan man tänka att något är fel. Nej, det är för att den här energin vill att du ska gräva djupt. Så vad jag kan göra den kommande tiden under de här veckorna, det är det att tillåta att känna av de här känslorna, för Mars går ju då in och penetrerar de här obalanserna i det undermedvetna. Jag bara tillåta dem komma upp, uppleva dem, det är okej att känna det här obehaget, och sen ha det här drivet framåt så att du inte flyr bort i någonting som inte har att göra med
vad du vill åstadkomma i livet. Så känner du så här, och det är så oroligt, jag ska ta tag i det här med det kan vara något med familjen eller med jobb eller relation. Oh, nej, nej, nej. Perfekt tid. För att den här energin kommer hjälpa dig. Den här maskulina energin kommer hjälpa den här feminina energin att gräva djupt och läka de här såren. Så det finns en väldigt aktiv healing. Och när du är medveten om det här, då sker healingen ännu mer kraftfullt. Så börjar man förstå att det är det maskulina och feminina som hjälper varandra att skapa healing, så blir det här så mycket, mycket bättre. Så den här tiden handlar jättemycket om gränsdragningar, kanske mot andra personer, vårt förflutna, och förstå att vår integritet, vad vi vill göra med våra liv, vad vi vill gräva i, vad vi vill förändra, det kommer att göra att Mars och fiskarna då blir en perfect match. Det finns inga icke-perfect match på den här kartan, utan det är alltid tider för utveckling. Så det är en fantastisk möjlighet egentligen, vi skulle säga i kanske det upplevda obehaget eller det som man tycker är lite märkligt och konstigt eller främmande. Det är där möjligheten finns att gräva och ta det framåt på allra bästa sätt. Så att jag kommer att ta de här antal veckorna nu och försöka gräva. Liksom som att man dammsuger i alla de här delarna som aldrig har kommit åt i sig själv. Kanske också i lägenheten. Exakt, och det är ju så att fiskarna är ju ett väldigt kraftfullt tecken. Det är ju zodiakens sista tecken och det representerar mycket det här med att verkligen förverkliga drömmar, att kanske nå högre dimensioner, att verkligen gå in i lite mer den här andliga energin och så vidare. Så det är en väldigt stark, kraftfull, en väldigt magisk energi på många sätt. Det som kan vara lite utmaningen också, det är just det här att den är väldigt subtil, det är en väldigt rörlig energi. Det kan finnas en viss tendens i flykt alltid när det handlar om fiskarna. Så alltid när det är mycket aktivitet som pågår i fiskarna så behöver vi vara lite uppmärksamma just på den här känslan. Lite som Hans var inne på, vi kanske känner oss lite rastlösa. Det kanske känns lite oroligt, lite kaosartat. Men att bara våga vara i kroppen och stå med båda fötterna på jorden, möta det som kommer och sen ha tydliga mål och strukturer för att verkligen skapa det vill framåt. Så det är någonting som är viktigt. Och man kan säga att överlag när någon planet går in i fiskarna, vilken planet den är, så blir den lite mer diffus på ett sätt. Eller den förlorar just sina kanske gränser lite, därför att det är mycket så som fiskarna jobbar eller fungerar. Det blir lite gränslöst. Så som sagt, jättebra med gränser och integritet. Och att skydda vår energi kanske lite extra helt enkelt. Skydda vår energi. När vi skyddar vår energi så tar vi också hand om vår fysiska kropp. Och det hjälper också till att stärka upp vårt immunförsvar bland annat. Så de bitarna hänger ihop väldigt mycket. Så jag nämnde det också. Du som har mycket aktivitet i fiskarna för övrigt i din födelsekarta. Soltecken, måne, ascendent eller något annat. Att det är mycket planeter, till och med ett stellium som ett antal planeter. Så kan det här bli en kombination som blir extra utmanande. Det är bara bra att veta. Eller att du har aspekter till fiskarna. Så att det är någon annanstans som det här pågår saker i kartan. Som att du känner lite orolig. Vissa personer har saker som pågår nästan hela tiden. Och det är bra att veta. Och då finns den här oroskänslan. Och som sagt, fiskarna har den här oron i sig ofta, och då är det väldigt viktigt då att få den här tryggheten att faktiskt inte fly från sig själv utan driva saker igenom. Vi ska också titta lite på den månförmörkelse som äger rum i vågen måndagen den 25 mars. Så det är också väldigt snart, så det här kommer hjälpa till att spida upp alla de här energierna lite extra, så det blir väldigt, väldigt mycket kraftfulla läkande energier nu kommande veckor. Och i och med att den här månförmörkelsen ligger i vågen så handlar det jättemycket om våra relationsmönster. Så det här är en jättestark tid för att verkligen lösa upp saker med karma, rätta till obalanser inom relationer, att göra upp med mönster som inte fungerar, att skapa nya mönster i relationer. Det kan också vara så att det finns olika former av själskontrakt som börjar
lösas upp eller som vi behöver gå in och bryta, lösa upp. Så det är en jättekraftfull tid för att verkligen titta på hur vi kan förfina våra relationer och hur vi kan skapa mer balans. Det kan vara stora grejer, men det kan också vara små eller mindre grejer i vardagen. Så bara titta på hur ser det ut i mina närmaste relationer. Finns det någonting som jag är villig att förändra eller som jag behöver förändra för att kunna vara mer i min egen kraft? Och det här är en väldigt kraftfull och väldigt, väldigt stark tid just för det här. För att när det är månförmörkelse och det här sker i samband med en fullmåne, så handlar det jättemycket om att verkligen fullborda saker. Att verkligen titta på hur det har varit och att rensa och lyfta bort det som inte har fungerat, så att man kan gå in i nystart med vissa saker. Så det är en väldigt stark process just för de här delarna. Det kan också vara så att du kanske känner av att saker kommer upp extra mycket kommande veckor i form av triggers i relationer. Det kanske kommer upp saker som har varit omedvetna, och det är just för att du ska bli medveten om och se: oh, okej, det här har jag kvar att titta på, det här behöver jag läka. Ibland kanske vi tror att vi har läkt någonting, och sen vid såna här månförmörkelser eller när det är väldigt starka processer så kommer det upp igen, och så tänker vi att oh, jag trodde jag hade läkt det här. Men det är bara för att vi ska få en ytterligare möjlighet att titta på det och rensa ytterligare, och så varje gång så blir vi mer och mer fria, och vi frigör oss helt enkelt från det här som pågår. Yes. Nu återgår vi till fiskarna igen, och som ni ser på kartan så är det mycket annat som pågår. Vi har bland annat Neptunus här, vi har Venus och Saturnus, och det är ju tre helt olika planeter med olika energi, och sen har vi det här med Mars också. Men vi tar lite en planet i taget och ser, det blir ett stellium av det här i fiskarna. Men om vi tar Neptunus förstärker kraften, men också energin i fiskarna. Så det kan bli så här att det här flyktigheten, känsligheten, andligheten, healingen, allt blir bara mycket kraftigare. Så att det är en möjlighet att ta tag i det här än mer, men det kan också finnas en än mer flyktighet i det här. Bara så att vara medveten om det. Sen har vi det här med Venus. Och Venus, relation, det kan också kopplat med pengar, överflöd. Så det kan ju vara så att du behöver ge upp med relationen i dig själv, men också till andra människor. Så det här ger en enorm möjlighet att titta på saker i förhållandevis till relationer och gräva djupt i det och få en djup läkning i samband med detta. Och sen Saturnus. Saturnus kan ju ofta få ett bad rap. Alltså att man säger bara, nej men Saturnus är inte bra. Vi ser Saturnus som något väldigt positivt. Saturnus är så, det är en begränsning till man inser att man kan omvandla sina begränsningar till möjligheter. Så är det så att du känner, ja, det här är locket på, det här går inte. Vad kan jag göra? Hur kan jag ta den här möjligheten att titta på mina begränsningar som säger kanske nej, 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 det går inte, till att verkligen få flöde här? Och det kan vara så att Saturnus kanske tidigare har sagt, nej men jag går inte in och läker det här, jag kommer inte gå in och titta på min känslomässiga del. Och så säger hela den här kombinationen med Saturnus, Mars, Venus och Neptunus, vi gör det här tillsammans. Som ni ser, det är en salig mix av olika energier. Och det kan man ibland tänka, men det är negativt. Nej, det är väldigt, väldigt positivt. Varje planet har sin kraft. Och när de läggs ihop så kommer det bli en djup penetration som kommer hjälpa fiskarna i det här. Men som sagt, det viktiga är att inte fly från sig själv, ta tag i saker. Titta också lite på oppositionen. Titta lite på vad Virgo, vad heter det på svenska? Jungfrun. Vad jungfrun har att säga. Jungfrun säger så här: uträtta det här, gör det här. Gör det här praktiskt, få det här att hända. Ha lite jordenergi, fly inte från dig själv utan låt det hända. Så när man har utmaningar i ett tecken till exempel, titta gärna på oppositionen, på vad det tecknet har att säga. Och då kan man använda den kraften för att få lite lugn, i det här fallet till fiskarna. Så använd kanske planering, använd kraften framåt, driv det här.
Och backa inte när det blir obekvämt, utan få det här genomfört. Så kan du göra väldigt mycket för dig själv och också för andra människor. Mm. Absolut, och är det så att du har lite koll på din karta, så titta jättegärna på vilket hus fiskarna ligger i din karta. För det kommer också visa vilket område som är väldigt aktuellt för dig och var det kan ske väldigt mycket aktiveringar. Så som ni ser i den här kartan, om det är så att du skulle ha Cancer Rising, alltså kräftan i ascendenten som det är på den här kartan, då innebär det att nionde huset ligger i fiskarna. Så då är det mycket teman kopplat med nionde huset som är väldigt aktuellt. Är det så att du har Leo Rising, alltså lejonet i ascendenten, så är det vädur, eller så är det åttonde huset som ligger i fiskarna. Och då är det mycket kring det här åttonde huset. Djup transformation kanske kan innebära en viss form av kris, eller att vi verkligen behöver göra en frigörelse från någonting stort och så vidare. Så genom att titta på er karta och se var fiskarna ligger, vilket hus det är kopplat med, så kan ni också få en mer individuell bild kring hur det påverkar er. Mm. Och vi har ju också, som ni ser, väldigt mycket aktivitet i väduren just nu. Så det är ju väldigt mycket på toppen i kartan, den här kartan. Så för min egen del, jag har kräftan i ascendenten som min karta, det här är inte min karta, men den ser ut på ett liknande sätt just när det gäller uppbyggnad. Så exempelvis i mitt fall så innebär det att det finns jättemycket som pågår i mitt nionde och mitt tionde hus just nu. Mm. Vilket jag kan känna av mycket, för jag har ganska mycket planeter i båda de här tecknena i min personliga karta. Mm. Så vi kan få jättemycket hjälp av transits för att se vilket område som är aktiverat just nu, vilka områden eller vilka delar kan jag jobba med just nu, vad får jag extra hjälp just nu i form av planetenergi. Så det finns en stark möjlighet att ta hjälp av olika planeter i kartan för att verkligen komma åt saker. Och precis som Hans var inne på, vi kan göra en video om det separat, för det är ganska intressant att titta på olika oppositioner, motsatser i kartan, för det är någonting som kan vara otroligt användbart just om vi känner att vi fastnar för mycket i en energi. Som Hans sa, så kan vi alltid titta på motsatsen och gå in i den energin mer, så kan vi skapa balans. Och så vidare. Jag säger en sak, vad som händer här var så otroligt intressant. Jag har lejonet i ascendenten. Och Martina var inne på det där, och då var hon inne på det åttonde huset som min fisken är. Och när hon berättade det, så vi har ju tittat på det här och hjälpa människor. När hon berättade det här så satte vi igång en spontan healing i mig. Jag bara kände energin, bara wow, i mitt energisystem. Det är ju för det att mitt åttonde hus, där måste jag gräva djupt. När här ligger åttonde huset, det gräva djupt. Det kan vara obekväma saker, det kan vara gamla saker från barndom, tidigare liv, vad det än är. Och bara gräva djupt. Så att bara bli medveten om det här. Och vi diskuterar sådana här saker hela dagen. Men när hon poängterade det, hamnar åttonde huset, känner jag bara av det så kraftfullt energimässigt. Så att det vill jag tacka dig för. Tack. Mm. Fantastiskt. Men ja, det var vad vi hade idag. Och är ni intresserade av att få en astrologisk tolkning, eller att vi tolkar din karta, eller hjälper dig att ta fram din karta och förstå kartan, eller om du vill fördjupa dig i något ämne och så vidare i din karta, så har vi astrologiska sessioner. Vi har också flera stycken unika astrologiska vägledningar där vi tittar väldigt personligt på olika delar i din karta, bland annat hur du kan få fram din andlighet, vilket kan även titta på jobb, karriär, ekonomi, hälsa, massa spännande saker. Så vi kommer lägga lite länkar här under för dig som är intresserad av det, tillsammans med information om våra böcker. Då skriv gärna i kommentarsfältet allt vad du tycker och tänker om det här. Och också det här med, just nu har vi en klient där olika delar av familjen, faktiskt i tre generationer, och de är inne på den här kartan, håller på och jobbar för sig själv och i kombination med varandra. Skriftliga vägledningar, samtal blir väldigt, väldigt kraftfullt. Mm. Så man kan göra så mycket för sig själv, sina barn, barnbarn, och tvärtom, man kan göra så mycket tillbaka till familjeled när man läker det här. Mm. Så nu önskar vi en jättefin dag. Ha det bra. Hejdå. Hej.